Yeah, that's one cheater. Oh fuck! Kolla. Vart fan? Jag träffade han också. Ja, det lägger. Ja, cheater short. Det går inte så... Va? Alltså jag får damp! Åh, han kör wallhack alltså. Så det dröjer längre tid för jungle, jungle. Alltså jag orkar inte alltså det här. Dags att ragea så man kan lägga sig sen. Palace, fuskar en palace. Nej, alltså jag får damp. Alltså fan vilken jävla...